2018 inrättades SLU Grogrund, ett kunskapsnav för svensk växtförädling. Sorter med positiva egenskaper kombineras och från tusentals avkommor väljs de som har störst möjlighet att säkra framtida tillgång på svenskproducerad mat i våra butiker. Det övergripande målet för Sveriges livsmedelsstrategi är en ökad livsmedelsproduktion och regeringen har därför satsat på samverkan för ökad forskning och utbildning inom växtförädling. SLU Grogrund är ett samverkansprojekt. Det innebär att vi i akademin jobbar nära tillsammans med näringslivet och industrin och också med samhället för Sveriges bästa. Växtförädling bidrar med unika möjligheter. Det kan till exempel handla om ökad avkastning, förbättrad resistens, bättre nutritionell kvalitet, nya produkter, nya egenskaper. Och detta är viktigt, inte minst med tanke på det förändrade klimatet som vi har framför oss. Det kommer att bidra med väder som ger ökad torka, mer nederbörd, varmare väder. Och det kommer också bidra med ett ökat sjukdomstryck. Och då behöver vi växter som klarar av alla de här aspekterna som ger bra skörd även i det nya klimatet. Vi jobbar med många olika grödor. En sådan är åkerbönan. Åkerbönan är intressant eftersom den har en hög och bra proteinkvalitet som gör att den skulle kunna ersätta sojabönan som vi idag importerar både för djurfoder och för livsmedelsändamål. Åkerbönan är också intressant för att den kan odlas i stora delar av Sverige och ändå ge en bra avkastning. Därför samlar vi nu in sorter från hela världen som ser olika ut. De har olika färg på blommorna, de är olika långa, olika typer av baljer. Och så letar vi efter egenskaper som gör dem lämpliga för att producera vårt eget protein här i Sverige. Nya och moderna växtförädlingsmetoder utvecklas världen över i allt snabbare takt och är också en potential inom SLU Grogrund. Vi jobbar till exempel med projekt där vi försöker använda moderna växtförädlingsmetoder för att utveckla ett ökat kostfiberinnehåll i olika spannmålsorter som kan bidra till ökat välbefinnande och hälsa hos människor. Ett annat projekt där vi använder moderna växtförädlingsmetoder är för äppleförädlingen. I dagens äppleförädling kan framställning av en ny sort ta upp till 30 år och vi hoppas att moderna växtförädlingsmetoder ska kunna halvera denna tiden. Målet är att ta fram nya grödor och sorter som möter de utmaningar vår livsmedelsproduktion står inför, såsom växande befolkning, klimatförändringar, globala förändringar och nya konsumtionstrender. Inom SLU Grogrund finns många fler projekt som handlar om andra grödor såsom ärta, raps, timotej och utveckling av nya metoder och innovationer för att snabbare kunna få fram sorter som klarar vårt klimat och våra utmaningar i framtiden.